Dr. Frankenstein. Frankenstein. You're putting me on. No, it's pronounced Frankenstein. Do you also say Frederick? No, Frederick. Well, why isn't it Frederick Frankenstein? It isn't. It's Frederick Frankenstein. I see. You must be Igor. No, it's pronounced Igor. But they told me it was Igor. Well, they were wrong then, weren't they? You were sent by Herr Falkstein, weren't you? Yes. My grandfather used to work for your grandfather. How nice. Of course, the rates have gone up. Of course. Of course. I'm sure we'll get along splendidly. Oh, sorry. I don't mean to embarrass you, but I'm a rather brilliant surgeon. Perhaps I could help you with that hump. What hump? Let's go. Är du beredd? Mm-mm. Var det där ett som jag eller no? Jag är beredd som i mm-hmm. Aha. Då hälsar jag hjärtligt välkommen till Svamppodd den här veckan. Avsnitt 154. Den här podcasten om tv-spel som vecka efter vecka sätter huvudet på spiken på hur riktig jävla speljournalism ska bedras. Eller begås. Jag vet inte, begås kanske. Är det inte så, Peter Ahonen? Jo visst, absolut. Jag lovar till att du fick med journalism också. Ja, eller hur? Fast jag höll på att liksom uttala det fel. Vi går från klarhet till klarhet, känns det som. Vi ångar på. Vi gör ju det. Nu är vi ett sånt här två pers avsnitt igen, och vi får lite skit för. Men ja, jag vet. Det är svårt att få ihop livet. Ja, livet, nu är jag på att säga, sätter käppar i hjulet, men livet är som det är. Japp. Och det är det som är så bra med Svamppodd. Vi anpassar oss. Vi är ju, hade vi varit en dinosaurie, då hade vi fan med inte dött ut. Nej, precis. Vi är som en marinkårssoldat. Adapt and survive. Ja, ja, gud ja. Vi är Loch Ness-odjuret. Vi lever fortfarande kvar. För länge sedan tid som, ja. Vi är typ gud. Är det vi kommer fram till? Jag vet inte. I vissa stunder är vi det kanske. Ja, jag tror. Ja, om man frågar oss själva i alla fall. Du, Peter, det känns som att det är en klyscha. Vissa kan tycka att det är otroligt banalt och tråkigt, men jag måste faktiskt säga så här. Hörru du, vilket väder vi har fått. Ja, helvete. Jag gick hem från jobbet idag, går från Lindhagen till Midsommarkransen. Det är typ en timmes promenad genom Stockholm. Och det här, var det då du såg bilolyckan? Ja, det var på Liljeholmsbron. Det var en bil som hade halvvägs kört upp på en annan bil. Det såg ut som de ville göra bilbebisar. Det där ser ut som typ någonting som skulle hända i GTA. Ja, typ. Det var folk utanför, mobiltelefoner och skit på trafikstockning. Ja. Och sen dessutom så har ju hela stan bara smält ut nu, alltså blommat verkligen. Det brukar vara verkligen så här typ över en, jag har varit suttit inne hela helgen nästan och spelat Overwatch. Men när man kommer ut sen nu och titta på naturen verkligen, så har alla träd blommat ut och det är blommor överallt, det luktar som det är sommar. Och det där skiftet sker alltid över en natt, känns det som. Jag har ju bränt mig. Åh, jävlar, det också. I ansiktet bara. Så jag har alltså så här, jag har märken efter mina solbriller. Ah, jävlar. Det är så illa. Och jag vet liksom inte riktigt när det hände heller, utan den här jävla solen tar ju som fan. Det räcker att du typ sticker ut huvudet så bara, ja. Är det kört? Och så skiktet börjar tunnas ut.
Så ja. Vi stekta. Men hur, jag vet inte, vi hade säkert den diskussionen förra året också, men det var då. Det är kanske nytillkomna lyssnare nu. Hur är du, Peter, som människa, nu när det blir så här varmt? Alltså, tar du av dig tröjan och springer ut i bara överkropp och bara kramar om våren, eller? Ja, det är inte bara överkropp i alla fall, det vill jag inte utsätta andra för, men det är, alltså, ja, jag är ju, alltså jag tycker om våren och sommaren och liksom feelingen sådär, men när det blir för, jag är lite rädd att det ska bli för varmt, det är ganska lätt det blir det, då tycker jag hellre om att sitta i skuggan så. Jag har idag varit ner i källaren och hämtat upp de två fläktarna jag har i min ägo. En stor jävla biltema golvfläkt nu som står för fulla muggar i vardagsrummet, och så en liten mindre bordsfläkt som står i sovrummet, för att min lägenhet, det är en sån här dum lägenhet som är kall på vintern och jättevarm på sommaren. Ja. Och jag känner att det är redan så här, det är liksom mitten av maj och det redan är lite olidligt att vara hemma. Fy fan. Inomhus. Det kommer bli värre också. Du kan ju skaffa korsdrag i alla fall. Nej, fast det blir inget bra korsdrag. Undrar. Nej, och dels att jag har ju så här, jag har ju fönster som inte är gjorda för att ställa upp. Det finns inga spärrar på dem, så öppnar jag dem lite och det blåser till, då typ, ja, då nej. Jag har en pisslägenhet helt enkelt. Du sitter inte inne i garderoben nu eller? Jo, jag gör det. Ja, helvete i värmen också. Ja. Bara över kropp. Nej, men jag har uppknäppta shorts. Okej. Okay. Faktiskt. Shorts. Ja, för det kör jag. Men det är jag osäker på. Där kanske du, vad fan? Peter, jag frågar dig. Mm. Vi har inte riktigt samma slags jobb. Nej. Dina kunder ser ju inte dig. Nej, precis. Men de jag är behjälplig med om dagarna, de ser ju mig. Mm. Tror du att det liksom är okej om jag har shorts på mig på mitt arbete? Det tycker jag är ganska rimligt. Jag tycker att en IT-snubbe får ha shorts på sig. kanske inte rocka så här mjukis shorts eller någonting sånt. Nej. Alltså ett par snygga jorts kanske. Ja, och liksom en kortärmad skjorta till det, då är jag hemma. Ja, absolut. Det tycker jag kan definitivt köra. För tanken har slagit mig liksom så här. Fan, är det okej? Okay? För många av de andra IT-snubbarna jag träffar, de är så här jävla stiliga liksom. Alltså. Ja, idag var vi på ett annat högstadium än där jag sitter de dagarna. Jag var där för att stötta upp vid utrullning av 100 iPads till 7 år. Okej. Okay. Och då idag jag bara kände, nej, jag kan inte ha skjorta idag, så jag körde t-shirt idag. Men de andra två jävlarna, de hade ju skjorta, vet du. Helvete. Men de klagade också att det var jävligt varmt. Ja. Ofta, det gjorde inte jag. Ja, det kanske fanns stilpoäng på det där du ändå, att du såg lite ut som den softare snubben. Ja, jag tror det. Mm. Och de bara, hörru, du med Vans t-shirten, skrek de till mig när de ville ha hjälp. Jävla barn. Ja, precis. Hörru, du med Vans t-shirten. Skrek du Magister Lundblad då? Ja, precis. Blev vansinnig och slog dem över käften med en iPad. Japp. Rimligt. Nej, men det känns bra för att jag har verkligen funderat på det där. För att jag har ju liksom så här, jag har ju kontorsjobb nu. Vet du vad? Jag skulle ha gått hem, jag skulle bara ha kört halvdag i onsdags, Peter. Mm. Det visade sig att det var så. Fan vad gött. Jag hade ju bekymmer med det. Jag rådfrågade er i svampchatten. Ah. Men de som jag hade mejlat och frågat, de hade ju också halvdag, så jag fick ju inte reda på det förrän idag. Plus att jag per automatik var ledig i fredags. Vilket jag hade tagit ut semesterdag för. Ja, men fan. Jag vet, alltså, jag är inte van med att ha så förspänt. Liksom. Ja, man har lärt sig i alla fall. Ja, så nu jävlar ska jag bli en sån där. Det är lite därför jag frågar. För att personer som jobbar halvdag innan röd dag, det känns ofta som personer som har kostym på sig på sina arbeten. Det kan man säga, ja. Ja, så att, men jag är en sån som kan ha shorts och gå hem. Best of both worlds. Ja, eller hur? Så är det. Du, nu känner jag att vi har varit duktiga och gjort våran plikt och dragit ut här på inledningen. Mm. Och det känns som att ändå att man kan få ut någonting av det vi har babblat om. Det tror jag, absolut. Ja, eller hur? Men då tycker jag att vi raskt ska gå vidare och prata tv-spel. Mm.
Och när jag sa tv-spel, då menar jag verkligen tv-spel som är singularis. Ett spel. Japp. Ska diskuteras, dissekeras. Och precis. Kan man göra det? Det är ju en beta bara. Ja, men det finns jättemycket att säga om det. Det gör det. Då säger jag nu att det är Overwatch. Jean, I made a chronal accelerator. I'm sure I can do this. To all agents of Overwatch. That's not right. To the former agents of Overwatch. This is Winston. Obviously. Thirty years ago, the Omnics declared war. The nations of the world had no answer until they called upon a small group of heroes. Overwatch was created to rescue humanity from the Omnicrisis. We became the greatest champions of peace and progress mankind has ever seen. You were chosen because you had powers and abilities that made you... You joined because you... You already know this. Look, the people decided they were better off without us. They even called us criminals. They tore our family apart. But look around. Someone has to do something. We have to do something. We can make a difference again. The world needs us now, more than ever. Are you with me? Yep. Mm, det är bra. Första, eller vet inte, har vi pratat om det tidigare på den, men det känns som att det är nu som det har landat på svampriget lite. Vi har spelat alla, det är fyra pers som har testat det i alla fall i helgen. Ja, och om vi ska, jag vet, det kan ju givetvis finnas lyssnare som inte har någon koll på det här, men Overwatch är ett nytt spel ifrån Blizzard. Det är en big deal att Blizzard släpper ett nytt IP liksom. Det är jättestort. Det har inte de gjort på över 20 år, tror jag. Vi räknar inte Earthstone, va? Det är ändå... Nej, Earthstone är ju ett Warcraft-baserat spel. Precis, ja. Så det gills inte. Nej. Precis. Utan det är lite som en lek på sin egna spel. Men det här är verkligen helt nytt nu. Mm. Och vad är det vi har fått, Peter? Vad är det de vill ge oss? Vilken genre är det de vill ta över nu, Blizzard? Ja, det här är ju... Vi pratade lite tidigare om vi skulle prata om utvecklingen, hur FPS utvecklas, för det är ju ett första persons spel. Precis. Men alltså, jag är inte säker på att man ska tala om Overwatch så mycket i termer om FPS. Nej. Utan nästan börja diskutera alla typer av e-sportsspel som en egen genre, kan man säga. För att jag tycker, om man tittar på mängden element som finns i Overwatch, så består det till en större del av MOBA, alltså League of Legends, Dota och så vidare. Sån typ av uppbyggnad. Fast istället det syns i första persons vy. Så att, jag menar, det är lite ett MOBA-spel där du måste diskutera sådana termer, känns det som. Det är, men samtidigt så är det ett FPS, och vissa aspekter är ju intressanta ur det perspektivet, även om större delen av spelet är just liksom, det är skills med cooldowns. Du har ultimates som du ska tajma för att göra big plays. Det finns kontrollpunkter. Du har skins, karaktärsarketyper som tank, FPS, healer och liksom, bara för att spelet är första person, så är det i huvudsak ett första personsspel då? Nej, det behöver det väl inte vara? Nej, alltså det är ju det så, men ja, det känns nästan som att terminologin är e-sport mera. Ja. Och att det kanske börjar bli en egen genre nu, fast det finns olika. Vi har alltid pratat om, konstigt hur man alltid pratat om hur man ser spelet som genre. Third person, top down, du har isometriskt och sådär. Ja. Ja. Skumt. Så är det. Så att lyssnarna på det klara med, så det, av oss två så är det du som har klämt ner en sjuhelvetes massa timmar i det här spelet i helgen. Jag har sett min son spela det. Om jag bara så här snabbt och berättar för dig. Ska jag dra så här? Ska jag vara så här proffsspeltyckare nu? Och dra mina intryck av Overwatch baserat enbart på de 45 minuterna som jag kanske har aktivt tittat på när min son har spelat spelet. Ja, shoot. Det ser förbannat roligt ut. Och det jag
det jag har liksom så här fastnat för som jag finner intressant jämfört med andra online shooters. För mig är det här, eftersom inte jag har känt på det, för mig är det här, när jag tittar på det, när jag ser Landon spelare, så är det här är en online shooter. Och, yep. Och det som har liksom lockat mig, som jag ser, det är det att Landon får hela tiden direktiv. Du ska hit. Du ska skydda den här, du ska ta ut den där, du ska göra saker. Det är inte bara det att man springer omkring på en bana och dödar så många som möjligt, utan du ska göra någonting också. Precis, där är också så här sportperspektivet, att det finns spelregler. Mindre. Så du måste typ, det är inte bara, de testade ju att ha Capture the Flag tidigare i det som är mer klassiskt FPS play mode, så, men de har ju lämnat det för de här lite mera egenartade sakerna de har hittat på, som är lite som en fusion av kontrollpunkter och eskortuppdrag och sånt där. Är det ett bra eller dåligt drag, tycker du? Det känns säreget för just Overwatch. Jag tycker att vissa saker är såhär, alltså typ King of the Hill, man håller ett område och när du håller det området så tjänar din lag poäng, ditt lag poäng så här. Men så finns det också, bara du tar över det, så är det, då låser du upp nästa mål som du ska gå till och ta över. Så här. Så är det ett som försvarar, ett som attackerar. Så. Och jag tycker, ja, det finns lite varianter. Det känns i alla fall unikt, inte unikt så, men alltså, det känns som att det passar spelet, så att säga. Mm. Och att det är tillräckligt annorlunda för att inte kännas som att det är en rip-off på allt annat. Okej. Ja, mer som jag har tänkt på när jag har tittat på när sonen har spelat, det är ju det att jag har ju tills väldigt nyligen spenderat jättemycket tid tillsammans med Ratchet & Clank. Jag tycker att det här känns lite samma estetik. Förstår du vad jag menar? Jag blir glad när jag ser karaktärerna på min TV. Yes. Och alltså, det här är väl, jag tror att jag brukar prata om DICE som till exempel, de är bäst i branschen på ljud och bild. Alltså effektmässigt så. Blizzard tror jag är bäst på karaktärsdesign. Hands down. Ja, hands down så. För att alltså, du har 21 karaktärer i det här spelet. Och varenda en av dem skulle kunna vara huvudkaraktären i ett eget spel. Skulle jag säga. Okej. Oj. Ja, det... Så de har ju verkligen, alltså, de har pulled out the big guns på karaktärsdesign här. Och man märker att Blizzard satsar på de här. Jag tror inte att de kommer att pusha ut så här nya heroes allt eftersom så där mycket, utan de har ju lagt ner möda på de här karaktärerna. Men alltså, finns det 28 eller 21 stycken redan nu att välja i betan, eller kommer det vara 21 i betan eller när spelet väl släpps? Jag tror att det är de här karaktärerna som finns nu som kommer vara med i spelet sen när det släpps, för att det är så pass nära nu. Ja, för det jag har sett, gorillan, jag kan ju inte namnet på dem, och tjejen, men det finns säkert fler tjejer. Ja, det finns men ett helt gäng. Men det är en tjej som har dubbla pistoler. Ja, det är Tracer, heter hon. Ja, det är de två som är character of choice när det kommer till Landon när han spelar. Ja, de är alltså Winston är, ser man inte så ofta, men Tracer är en väldigt använd karaktär, så hon är väldigt, väldigt bra. Men då antar jag att de är väl inte samma slags karaktär, med tanke på att vi har en liten nätt dam och sen har vi en stor gorilla. Precis. Tracer är ju en av attackkaraktärerna. Hon är snabbast i spelet, mobilast i spelet och kan röra sig och dodga och bäst utav allihopa, ska jag säga. För hon har någon land och han bara, kolla vad jag kan göra, så kan hon liksom, kan inte hon liksom typ så här teleportera sig lite snabbt framåt. Hon kan teleportera sig framåt. Hon har så här en laddning med tre teleports. Hon kan bränna alla på en gång, så pang, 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 kommer en bra bit. Eller så kan hon använda dem taktiskt i strid och använda en så, hoppa runt lite och sen teleportera igen. Sen så har hon en, så kan hon spola tillbaka tiden. Eller, det är inte så att alla spelare är hon tillbaka. Om Quantum Break var en karaktär i ett Blizzard FPS, skulle det här vara hon då? Det kan jag tänka mig, om det är så man gör i alla fall. Jag har inte spelat Quantum Break alls, men alltså, hon kan spola tillbaka, så om hon har fått ge väldigt mycket skada, så trycker man på den, då spolas hon tillbaka tills där hon var senast och får tillbaka hälsan också. Oj, är inte så, det lite... Och det är ganska bra, men then again, hon tål verkligen inte ett skit heller. Då har de väckt upp det på så sätt. De har tänkt till, Blizzard. De har gjort några spel, de kan ju det här kanske, eller? Jag skulle säga att alltså spelet är princip färdigbalanserat, tycker jag. Det finns några karaktärer som inte är riktigt de är lite trasiga och vissa är lite underpowered också. Så Winston till exempel känns
Han har väl vissa banor där han kan briljera lite grann så, men annars så är han inte en särskilt stark karaktär, den här apan. Utan, nej. Vilket är trist, för jag tycker om karaktärsdesignen där. Jag fick ett jätteroligt skin med honom också när han fick så här safarihatt och monockel och mustasch. Okej. Okay. Så skit. Men... Nu vill jag ju spela honom, men han är inte särskilt bra, så, tyvärr. Tror du inte att han är det om man lär sig honom då? Är det inte lite det som är grejen med de här karaktärerna? Finns det egentligen någon karaktär som är dålig? Ja, det finns top tier och low tier. Det finns alltid så här vissa skillnader på dem. Men det är klart, Winston kan spelas bra om man är väldigt skicklig. Men det finns också sen karaktärer som är så pass enkla att använda. För att, ja, alla karaktärer är enkla att spela. Jag skulle säga att jag är en väldigt van FPS-spelare. Men jag tror att vem som helst som har bara lite erfarenhet kan ta upp spelet och sen bara fatta hur det funkar direkt. För att det är som tre skills per karaktär ungefär. Och väldigt tydligt på skärmen som du själv sa vad man ska göra. Så att, att komma in i det och typ hitta en favoritkaraktär går väldigt fort. Hur nära release är vi? Då har jag dålig koll på. Ja, jag ska göra en liten ful här för jag har inte den uppe. Jag hade för mig jag kunde det. Men jag har för mig att det är i juni här. Men vi ska se. Då känns det ju ändå som att det här borde vara ganska representativt för vad det färdiga spelet kommer vara. Och jag tror ju att jag läste idag, måndag, som det faktiskt är när vi spelar in idag, att Blizzard bjuder på ännu en dag till. Det är fortfarande går att spela av betan. Så att det är liksom istället för att det ska vara slut söndag så blir det slut i måndags. Och jag tror ju inte att tanken med att de gör det är nog inte för att, fan, klart vi är bussiga och låter betan vara öppen en dag till. Känns inte då som att de har liksom upptäckt saker att, nej men fan, vi behöver testa lite mer grejer. Ja, möjligt. För är det inte så, jag menar, de måste väl ha en hur funkar sånt där egentligen? Borde inte de ha en uppsjö med folk som sitter och spelar för att sen rapportera till dem, det här har vi upptäckt och det här och det här och det här. Och playtest har de ju väldigt mycket säkert och fokusgrupper och sånt där också. Men ingenting går upp riktigt mot en riktig public beta. Där får du så pass mycket människor som sätter händerna på det att de mest skumma och beskyra buggarna dyker upp nu då. Men, när du har så många upplevelser. Men har Blizzard då nu till exempel, har de typ kanske, inte vet jag, 12 personer nu som sitter där på Blizzard-kontoret och typ så här lusläser Reddit? Det gör de säkert. Ja, men alltså på riktigt, det borde de ju ha. Ja, definitivt. I alla fall några stycken som kollar upp det där. Men med tanke på att det är så pass nära release nu, för att det är faktiskt den 24 maj, så det är typ 10 dagar bort nu. Ja. Så det är ju, förlåt, 2 veckor bort. Så det är knappt ja, det här betan är spelet är klart egentligen. Ja. Så det är verkligen sista finslipningen. Hur känner du då liksom, nu är det torsdag, nu har betan varit stängd några dagar. Känner du, nu får du låtsas liksom att du är Peter som sitter här nu på torsdagen. Känner du så här, fan, ska vi köra lite matcher nu i Overwatch, eller känner du att du bara vill totalt begrava dig i vad Nathan Drake håller på med? Kommer Overwatch liksom kunna hugga tag i dig? Ja, det har det redan gjort. Jag är i princip såld på Overwatch. Jag tycker att det är ett toppenspel verkligen. Men det är klart att vi spelar Uncharted också. Det är hemma om. Jag kommer sätta igång nedladdningen igen när vi poddar klart. Det är 10 minuter kvar. Så jag kommer nog känna lite på det kanske. Men Peter, är du enbart positivt inställd till Overwatch? Nej. Jag har ju... Jag skrev på Twitter och på Facebook så jag blir så jävla arg när jag spelar det. Men hör inte det lite till också när man spelar online, spel online? Spela det utan att bli arg? Nej, det är speciellt svårt när det är så pass populärt spel och sen att du har väldigt bred demografi av människor som spelar det. Så att det är ganska svårt att få en pick-up group som det kallas att fungera. Som, det är väldigt få som faktiskt spelar efter vad spelreglerna är. De spelar som ett klassiskt FPS mera. Och det är det som, alltså, jag har ju sett dina rants och sådär, och jag har sett när Landon har spelat, och jag har liksom sett att, ja, jag har ju kanske liksom, Landon, du ska ju gå dit, står det ju. Och han bara, va? Men han springer omkring och liksom, det här är ett FPS, jag ska skjuta folk online. Precis. Och jag tror nog att jag skulle nog kunna ställa mig bredvid dig och om vi skulle vara i sådana här rum, du vet, när man får en
gruppen som är i rummet får en fråga eller liksom ett påstående sagt till sig, så ska man gå och ställa sig i olika hörn i rummet som representerar olika svar på det här påståendet. Och ett påstående då, svar skulle vara att typ, jag vill döda alla som spelar Overwatch just nu, som inte gör det som man ska. Då skulle jag följa med dig till det hörnet utan problem, för att när man gör ett spel på det här sättet, när det, som jag som inte ens själva spelare, men jag tycker att det är så himla tydligt vad spelet säger åt mig att jag ska göra. Mm. Och jag tror att det kommer bli så otroligt mycket roligare om jag i mitt lag och mina lagkamrater gör det vi ska, och motståndarna gör exakt det de ska, då blir det säkert hur jävla kul som helst. Mm. När det stämmer, när man spelar och du får, jag spelar till exempel en karaktär som heter Mercy, hon är typ närmast när man kommer medic i Team Fortress 2 i princip. Mm, mm. Så hon helar jättemycket och kan också ge skadeboost till en karaktär. Och så hittar jag en diva, en så stor en tjej som sitter i en mecha-suit som går runt och bara pepprar med de här stora kanonerna. Liksom. Mm, de två karaktärerna tillsammans är det bästa jag sett hittills. Och jag var healer och så hittade en bra spelare som spelade diva. Folk hade inte en chans. Det är så jävla kul när det går så bra för en. Alltså. Men vi pratar om vad spelet säger åt en att göra, så har jag faktiskt kommit fram till att spelet uppmuntrar till att spela som en idiot också, på vissa sätt. Okej! Okay. Det finns en mekanik som heter Play of the Game, där det liksom gäller att det är den som har dödat mest karaktärer i en move, eller inom en väldigt kort tid, så får de i slutet av spelet så får de en egen så här showreel som visar att kolla hur den här karaktären eller den här spelaren lyckades i den här matchen. Så man får en sån här showreel i slutet som visar hur feta skills du har. Så många spelar ju genom att det gäller att sätta sig i position med karaktärer och liksom kunna köra sin ultimate för att få max antal kills. Det finns en Reaper till exempel. Han teleporterar sig och har två typ hagelpistoler. Så han teleporterar sig in bland andra laget och trycker sin ulti. Då säger han liksom bara die, och snurrar och skjuter åt alla håll så här. Då kan han döda hela laget liksom. Och då får han play of the game. Mm. Så det finns ju, och ovanpå det så finns det också upplåsningsbara animationer din karaktär gör innan den här showreelen kommer. Så då ser de bara, okej, det var Reaper som var bäst den här matchen. Och då gör den en slags cool emote. Och sådana finns det som du kan låsa upp så att han gör en specifik, unik sån här emote. Så att även då får du också se din coola grej du låst upp och sen efter det visas din coola kill screen liksom. Okej. Okay. Men att du var svinduktig som healer, det visas inte någonstans. Nej, inte på det healing dance. Däremot så kan Mercy använda sin ulti och hon kan hela, hon kan få upp hela laget igen. Alltså, okay. Om fyra pers är döda och hon har en ulti så kan hon, vad heter det, säger hon typ heroes never die och sen så resurrectar hon allihopa. Det kan bli play of the game. Men om jag har helat 8000 HP på en match, that's nothing. Det visas liksom inte. Så att spelet uppmuntrar casual-spelaren till att placera sin egen prestation över laget. Vilket gör att jag och andra som spelar som man ska inom hardassar, så äter vi liksom metervis med skit om vi är utlämnade mot ett lag som faktiskt spelar ihop, medan det är andra som bara, men jag vill få kill of the grej liksom. Så spelet uppmuntrar på det, och det tycker jag är typ det sämsta med spelet hittills, att det är så här, det premierar individuell prestation över laget. Och så som du upplever det, så det här är teambaserat. Ja visst, alltså, FPS, resten av spelet liksom säger ju liksom så här, ni måste jobba ihop för att ta er hit. Ni ska eskortera bilfan från punkt B till punkt A till punkt B till punkt C, eller så ska ni in i det här området och ta det. Samtidigt så sitter folk och bara väntar, nu har jag min ulti, nu ska jag se om det här, nu kommer hela laget här, yes, nu ska jag in. Så här, istället för att titta ens på vad de faktiskt kan göra för att laget ska vinna. Och det är kämpigt, jag tycker att, och de har verkligen lagt så mycket krut på det här. Det finns liksom, som jag sa, speciella animationer för när din showreel kommer, så gör du din coola emote. Och sådana kan du låsa upp, du kan köpa sådana för in-game-pengar liksom. Så de har lagt sig jättemycket krut och skit på att showa off play of the game. Sen så är ju e-sporten är så. I MOBAs som League of Legends och sådär, så har de också verkligen, det finns ju terminologi där som heter big plays. Att göra verkligen det här som dödar hela laget och Det i sin tur premierar ju givetvis resten av laget. Om alla motståndare är döda så kan man pusha in och göra någonting. Men det gör att folk fortfarande tänker på det för mycket. Det är inte organiskt och liksom, efter hur spelets regler är, att sitta och vänta på att få göra sin fucking ulti. Det blir ju fel liksom, om hela laget, liksom, alla
alla är ultimänniskor i ett lag. Precis. Då blir det ju bara konstigt. Så det är, ja, jag vet inte. Det är kul att göra big plays. Visst, man känner sig jävligt cool när man går in och bara cleanar ett rum och dödar 4-5 pers. Men det är ju inte vad spelet handlar om. Framförallt får du mera XP och mera stuff när ditt lag vinner. Så det är ju, ja. Jag tror att Blizzard måste skruva upp lite på vad du får för en lagvinst mera än vad du får för dina egna prestationer. Frågan då som jag känner att jag vill ha svar på, och jag är övertygad om att lyssnarna också vill, det är, har du fått se dig själv göra ett coolt move och sen din showreel och att du gjorde en cool ulte och blev best player, ja, eller vad det heter? Jo då, det händer några gånger. Ja. Det är så här, men det, hur känner du dig då, Peter? Ja, det känns ju kul. Det är roligare i matchen när man, just när man gör det, så kan man säga. Men sen när man får vad heter det, play of the game, så är det ju kul att se det hända igen. Liksom. Blir du belönad på något annat sätt förutom att alla får se det igen? Eller får du liksom mera poäng eller något sånt där? Då? Det vet jag faktiskt. Jag har inte reagerat tänkt på det särskilt mycket. Men det är möjligt att man får det, för att du kan även få så här upvotes i slutet av matchen. Så är det 4 spelare som var bäst på olika saker. Mm-hmm. Där kan man då komma med om man har varit en bra healer. Och helat massa. Men det är lagkamraterna som röstar på? Ja, hela motståndarna också. Man får 2 ur sitt eget lag och 2 ur motståndarlaget oftast. Om det är en match, tror jag. Så man kan bara välja på och ge en upvote. Så, typ. Oj, det är ju väl trevligt. Jag antar att man inte kan göra downvotes. Nej, det kan man inte. Men, så blissar det som Facebook. Precis. Det är bara tummen dislike. Upp. Bara tummen upp som gäller. Nej, men annars tycker jag det mest gratifierande i spelet är ju att typ lyckas bära laget till en vinst. Att typ känna att man gör the groundwork, så att säga. Jag tycker om att spela tankkaraktärer och gå in och sopa rent eller dra åt med uppmärksamhet så de andra kan hoppa in och sånt tycker jag om att göra. Så att jag spelar oftast tank eller support, tycker jag det är roligast. Du känns lite som den killen som är liksom... Nu försökte jag komma på någon bra liknelse i filmvärlden. Alltså, jag ankar ett i en dragkamp. Ja. Så här, som typ så här, typ halvligger, snedstreck står så här, jätte lutat bakåt. Ja, precis. Och man har sett vissa sådana ankar, de behöver typ inte anstränga sig, de bara lutar sig bakåt, sen har de andra inte en chans. Precis, ja, det kanske var fel. Det var så jävla länge sedan jag körde dragkamp för övrigt. Det gjorde mig på gympan för fan. Ja, typ gymnasiet senast i någon sån här utomhusdag så körde vi någon dragkamp. Fan vad länge sedan. Konstig jävla sport ändå. Ja, faktiskt. Är det ens en sport? Det är mer som en slags typ som en slags lite större brännboll på midsommar och krock. Typ. Räknas dragkamp typ som krocket? Liksom. Nej, jag tänkte, det finns väl en engelska terminologin lawn games, så typ så gräsmattespel. Men visst fan, kan man inte bli världsmästare i dragkamp? Jag tror jag säkert, men man kan vara världsmästare i krocket också. Det finns ju seriösa ligor för den också. Ja, jag såg fotbollskrocket häromdagen. Vad i helvete? Att det fanns att köpa. Aha. Det var liksom så här stora bågar och så var det så här olikfärgade fotbollar, så man hade sin egen fotboll och så man sparkar dem igenom. Och det är fan vad kul ändå. Ja, det lät ju skitskoj. Det drar upp en stor jävla plan liksom. Jag har spelat krocket så in i helvete. Jävla, Peter, byggde du egna banor? Nej, vi körde ofta standarden så där. Nej, men... så jävla kul att bygga egna banor ju. Över hela jävla tomten. Upp för så här kullar och grejer. Ja, det körde vi också oftast lite. Vi försökte hitta ett gräsmatta med lite topologi så här, så att kyrkan låg uppe på någon riktigt äcklig kulle. Ja. Det är kul. Fan. Krocket är svinroligt. Det är ett riktigt, det är nog mitt favorit gräsmattespel. Om jag säger så här, Peter, du får antingen spela bara Overwatch eller krocket resten av ditt liv. Krocket. Ja. Det blir det. Det är odödligt, det tror jag. Alltså, ska jag säga en sak nu? Några? Jag tror nog inte att det finns något tv-spel som skulle liksom som jag skulle välja bort om krocket, jag bara får spela en sak, om krocket är det andra. Nej, inte en chans. Då får man faktiskt vara utomhus och dricka lite bärs och spela krocket. Exakt. Du, krocket, det rimmar ju nästan på Ratchet.
Ja. för jag känner du dig färdig med Overwatch här, Peter? Ja, jag tycker det. Alltså, typ, det är väl mina spaningar från betan, och jag tror att de kommer hålla sig ganska bra. Vi får se här nu, för jag kommer, när det kommer droppar så kommer jag ju spela igen utav helvete. Så det kommer bli lite utav en Overwatch-hysteri från min del. Så. Jag hoppas att jag också får möjlighet att klämma på det framöver. Mm. För så här är det, du blir väl tredje podcasten jag är med i nu när det kommer prata om Ratchet & Clank. Men jag behöver nämna det lite, jag är färdig med det nu, Peter. Du klarar det till slut, ja. Jag har klarat det, och jag klarar det på fucking medium. Och folk, det får ju folk tycka, det är väl ingen märkvärd. För mig är det jävligt stort, alltså det är det första spelet jag har kört igenom nu på medium sen Batman Arkham Asylum. Det är några år sedan. Mm, verkligen. Och det blev ett helt annat sätt att spela på. Jag har ju blivit, som vi har pratat här i podcasten om, jag har ju blivit förblindad när jag har valt att skruva ner till easy. Mm. Och liksom det här halvslappa och bara... Nej, för fan. Mm, ja, jag tror det ligger någonting där. Jag är ju precis likadan. Jag spelar också väldigt gärna på easy. Mm. Men när det är storydrivna spel så får jag vilja ha storyn. Men, det är det som är grejen nu. För jag menar, jag har ju liksom nu... Eller nu, i förrgår då, tisdags, den 10:e, då släpptes ju Uncharted 4. Och jag har ju planerat att det ska jag spela också på medium. Då har inte jag kört något annat Uncharted-spel på medium. Jag har kört alla andra på easy. Mm. Jag körde dem på medium, i alla fall tror jag 2:an, 3:an. I 1:an var det möjligt att spela easy först för att get used to it, så, men... Mm. Där är lite så här, de är inte jättesvåra spel egentligen. Så där, så. Nej, alltså det är lite det, alltså det som gör att det, och det har ju liksom, det har jag spelat med Ratchet och Clank och lärt, och kommit tillbaka att när jag spelar på medium, då kan jag inte som på easy bara så stå upp och så skjuta mot fiender, utan jag behöver ju använda mig av de skydden som finns. Jag behöver tänka på när jag ska flytta mig. Jag menar, bara en sån sak som i Ratchet & Clank, att jag har liksom tittat på min fiende, okej, nu laddar han om, nu springer jag till nästa, eller nu kan jag hoppa fram och dra iväg några granater, istället för som på easy, då spelar sånt där egentligen inte så stor roll. Nej, oftast, precis. Utan då liksom kan man liksom stå där och se dum ut för att det tar jättelång tid innan ens hälsa åker ner. Ah. Och spelar man då ett spel med där hälsan liksom genereras tillbaka, då är det liksom bara stå upp, skjuta tills hälsan nästan är lite, alltså borta, sen tar man skydd. Mm. Men kör man på medium, då behöver du ju tänka var du placerar dig och hur du ska ta dig vidare. Och det är lite det jag känner nu, att förmodligen så kommer Uncharted 4 bli så otroligt mycket roligare för mig att spela än vad 1:an, 2:an, 3:an har varit. Med tanke på att de har mest bara varit att man bara glider igenom. Precis, jag springer in och skjuter. Man måste ge sig själv lite en feeling också av att det är lite farligt någonstans, så att man får lite adrenalin påslag. Så är det för enkelt så är det inte kul. Men samtidigt så orkar inte jag hålla på med så här obviously dum designade ställen där det är så här, varför är det här ens svårt? Det är så då, men det är bra att man kan sänka svårighetsgraden ibland också. Men så är det. Alltså, jag är verkligen för att man, möjligheten att kunna sänka och sen givetvis höja tillbaka nivån när man vill, det är fan ett stor pluspoäng. För att vissa tillfällen, jag menar, jag körde till exempel Quantum Break på easy. Jag tror att Linus körde det på medium. Mm. Det hoppas jag nu i alla fall. Annars gör jag bort mig. För att jag hade bekymmer på easy med sista bossen i Quantum Break. Mm. Den är... Jag vet ju varför jag dör. Men jag förstår inte vad jag ska göra för att inte dö. Nej, förstår du vad jag menar? Jag vet exakt vad det är som träffar mig. Men vad fan ska jag göra för att inte bli träffad? Liksom? Men Linus, han gav ju upp och YouTubade slutet. Liksom, till slut. Och jag menar... Men om man då har möjlighet att liksom gå ner till easy när man kommer till sådana partier för att sen efteråt gå upp igen, så länge man inte missbrukar det, för det har jag också tänkt. Mm. För att jag var så nära på sista bossen på Ratchet & Clank. Alltså. Och sänka till easy. Och det var inte bättre av att Niklas, han bara, fan, jag fick ju gå ner på easy på sista bossen. Och jag bara, fan, Niklas, han spelar skitmycket till det. Han är ju skitduktig, för kan gå ner på easy, vad fan. Sen satt jag där och jag behövde inte sänka någon jävla svårighetsnivå. Men vet du vad som hjälpte mig då? Nej. Jag gick in på YouTube.
Och bara kollade någon som hade kört sista bossen. Ja. Och då såg jag vilket vapen han använde. Aha. Och då bara, men då gjorde jag också det. Och då blev det genast mycket lättare. Ja. Sådana saker kan göra skillnad ibland. Ja, och det måste också få vara okej. Ja, absolut. Jag. För menar, nu finns det ju inte den här Powerplay-tidningen man kan läsa om tips och tips. Nu får man kolla YouTube istället. Ja, exakt. Sen så tycker jag att många AAA-titlar kämpar med sin boss-design. Det är så här, du har spelat ett helt spel på ett visst sätt och sen så har de någon contrived, konstig jävla idé om hur boss-fighten ska gå till i slutet. Så är det en helt ny mekanik man inte har sett tidigare och man bara, vad fan är det som händer? Och så känns det som att det bryter med hur spelet är designat annars. Så att, jag gillar inte ens bossar egentligen. Nej, men alltså det är så här, jag tror aldrig att jag nämnde det i min Quantum Break recension på grund av att jag ville nog inte avslöja för mycket och jag fick nog inte göra det heller. Mm. Men nu kan jag ju liksom säga det att Quantum Break lider ju exakt av samma jävla boss fuck up som första Bioshock gör. Förstår du? Helt Bioshock, så jävla bra spel. Och sen den bossen bara, men varför? Varför ska det ens vara en bossfight? Ja, liksom. Det är så jävla konstigt det. Quantum Break, det är motiverat att det är en bossfight, men det känns ändå liksom, det blir på samma sätt, det blir ett helt annat spel helt plötsligt liksom, och man bara, vad fan. Det känns, vi kommer förmodligen få se det i Uncharted också, för där är det också en serie som har en tradition av, framförallt bossarna kommer, eller det kommer minibossar och sånt skit mot slutet också, för att det kommer alltid in det här övernaturliga, va? Så att precis. Det kommer svårare fiender som är övernaturliga på något sätt, och sen så har de en boss ofta, typ som han vad han nu hette i tvåan, det är typiskt Uncharted. Ja, men precis. Laszlo eller Lasse, vad fan det är. Precis, så. som i nyuppväckta Tomb Raider-spelen också. Ja, det också. Blir är det slutet på The Rise? Är det en sån boss där också? Övernaturlig? Ja, nej, så är det ju inte. Men på vägen dit. Okej. Okay. Men Rise of the Tomb Raider lider också av Bioshock-syndromet, kan jag säga. Allra sista bossen. Då blir det också ett helt... Nej. Alinus gjorde en krönika. Ja, men precis. Så är det. Så att vi kan konstatera att du och jag, vi tycker om bra bossar. Ja, men inte för många bossar heller. Men bra bossar, yeah, I like it. Det är okej. Okay. Gärna i multiplayer-spel. Och Overwatch är toppen. Overwatch är så jävla toppen. Jag är extremt peppad på det här nu. Jag har släppt Street Fighter 5 helt också. Jag inser att det kommer aldrig bli lika kul som det var i 4:an. Du har stängt in Ryu i garderoben. Bara, nu typ. Stannar du där, din jävel! Ungefär. Nu har jag plockat fram Reinhardt istället från Overwatch. Så här. Men jag letar ju alltid efter mina e-sports också, som jag känner. Och det här känns verkligen som att det kan bli nästa grej som jag inte bara spelar väldigt mycket själv, utan tittar på extremt mycket. Mm. Vem vet? Vi kanske, inom kort så kanske vi ser dig på e-sportscenen. GoPro vid 34 års ålder. Ja. Världens första Overwatch-mästare, Peter Ahonen. Ja, as if. Jag är så dålig. Deprimerande. Vi har ju pratat Overwatch då, Peter, som är ett FPS, fast ändå inte ett typiskt FPS. Ja, det är ju ett FPS, men det är också väldigt mycket ett e-sportspel. Om jag säger så här, Call of Duty, det är typiskt FPS. Ja, det är mera det spelas ju som e-sport också, men det är också ett traditionellt FPS, det ska jag säga. Och Battlefield, där har vi också traditionellt FPS. Där är FPS at its best. Och då tänker jag så här, vi har två spel med ibland helt okej, men ofta mediokra singellägen. Mm-hmm. Men det är två spel som så många människor spenderar så många timmar med online, med att döda varandra. Båda de här spelen kommer få nya spel i höst. Och det är inte det första gången nu på några år som ett Battlefield går upp mot ett Call of Duty. Ja, det är, alltså DICE har ju varit, de släppte Hardline nu senast då. Ja, och sen Battlefront förra, men liksom som det är ett Battlefield mot, alltså det är ju Battlefield Hardline, men det är ändå inte samma. Nej, exakt. Du hade ju en annan studio som utvecklade Hardline, och sen så var det Star Wars, inte riktigt. Så det här är första riktiga
helt in-house DICE-utvecklade Battlefield-spelet sedan 4, och det är ett par år sedan. Om vi först pratar Infinity Warfare. Eller Infinite Warfare. Ja, vad säger jag? Infinity. Eller Infinity. Ah, Infinity. Inte. Infinite tror jag heter. In to Infinity and Beyond. Yeah. Warfare. Ja. Så vad fint. Så ett easter egg i det spelet är att man kan spela som Buzz Lightyear. Ja. Låter mer som Overwatch i och för sig. Finns karaktärer som liknar honom. Ja. Ja, det är ännu längre in i framtiden. De tar oss till rymden. Precis. Jag skrev ju i svampchatten att svampchatten, nu, det är interna. I våra redaktionsinterna grupp, menar jag, så skrev jag att jag var oklart, det känns oklart om de skulle slåss mot aliens eller inte. Men så var inte fallet, utan det verkar vara att det fortfarande är människa mot människa. Det är ju, storyn är väl att det finns, att det är ett helt, alltså globalt, alltså det finns en nation på jorden nu, och det är typ alla har enats, det finns inga nationstater längre, utan det är under den här stora liksom, ja, förutom då det finns några soldater, så här, grupper av ex-soldater som bor i omloppsbana eller whatever, och de kallar sig någon slags front. Så, typ, så det är typ som en storskalig globalt gerillakrig de inleder med någon slags attacker. Är det rymdjägarna det kanske? Ja, rymdjägarna? Ja, är det? Buzz Lightyear är en rymdjägare. Ja, just det. Ja, det är Space Command. De har något jävla Space Command där uppe, så ska man göra fucka upp allting. Deras ledare heter Sorg. Fan. Jag älskar Toy Story. Ja, fan. Det ska komma en ny, visste du det? Nej, fan, det kommer, ja. Så är det, kommer en fyra. Ja, ja okej. Okay. Men Toy Story, så mycket leksaker är det inte i nya Call of Duty. Eller? Ja, ja det beror på man ser det. De har ju, på ett visst sätt har de ju en tendens att bara vrida upp leksaksgrejen till 11 med alla jävla tuffa teknologier de hittar på. Ja, och nu är det alltså, nu är de ju, det är bara hittar på vapen nu i Call of Duty. Ja, nu för tiden, det är typ egna visioner av så här halvkokta versioner av riktiga militära gears och som de ja. Jag vet inte fan, jag tycker att det är så trist. Ja, precis. Och så här är det nu då, för det är inte alls för länge sedan nu så släppte ju, alltså de gjorde en grej av det här DICE, att liksom att vi ska presentera någonting här det här datumet och så här. En av våra lyssnare, Mattias Tunström, han kommenterade på Facebook med enbart att skriva hashtag RIP-COD. Är det någonting man kan ställa sig bakom i och med att DICE gick ut och presenterade Battlefield 1. Jag kommer bara säga Battlefield 1. Ja, jag kan, det låter jättedumt att säga Battlefield 1. Ja, det låter lite konstigt. The first Battlefield. Och det låter lite som Xbox One liksom också. Ja, precis. Ja. Men jo, jag tror utan tvekan så tycker jag att Battlefield är det mer intressanta. Men jag är ju biased också i och med att jag har spelat ända sedan. I och med att du är svensk. Ja, nej, men sen, det kommer ju, det är lite som att cirkeln sluts nu med det här spelet, att de är tillbaka till första världskriget, för att DICE började ju någonstans egentligen i att de gjorde det här spelet som heter Codename Eagle. Där det också fanns, också utspelade i första världskriget med zeppelinare och så här. Och det här är intressant att du säger att cirkeln är sluten. Jag ska återkomma till det strax, men vi behöver prata mer om just det här nu. Att det är första världskriget och så. Du låter ju positiv till det. Och min första tanke var, för att herregud, i mina sociala medier efter att den här alltså en trailer som egentligen inte säger någonting släpptes med, det var inte jättebra dubstep-version där av White Stripes 7 Nation Army. Nej, det är nog, alltså vi har pratat ganska mycket om musiksättning i trailers nu, och att det har varit så här lugn, det är covers på låtar helt enkelt, ofta lugnare låtar, men här körde de då en lite rockigare grej, men det här är nog den sämsta jävla musikläggningen i en trailer jag har sett på länge. Det är så
Ja, helt obegripligt alltså. Och de förstår att de försöker kanske vara smarta på något sätt med att ha, för att det är en Seven Nation Army och så var det så många länder som slogs det så här första världskriget. Jo, fast någon på DICE. Ursäkta nu, jag vet ju, vi har ju folk på DICE som lyssnar på den här podcasten. Men då vill jag faktiskt bara säga så här, jag vet att DICE är ju beläget i Stockholm också. De har ju sitt kontor där. Mm. Och Stockholm har, så vitt jag vet i alla fall, tre lag, fotbollslag. Mm. Som är, det är Hammarby, AIK, Djurgården. Som är, det är ganska så stora, det är ganska mycket folk på de matcherna. Och det fotbollshuliganer, eller det behöver inte vara huliganer, det kan vara folk som tycker om att gå på fotboll och titta på den här sporten. Ja. De står ju ofta och brölar för mig så det klickar inte med att ha för den låten som var briljant när den kom har tyvärr i mina öron blivit så förstörd och det är fylla och det är pajas. Lite grann så. Den har väl blivit känd, det, jag tror i alla fall att folk utanför Sverige kallar den för That Swedish Song. Ja. För att det är typ så här, alltså folk som går och krökar i, fan vet jag, Sunny Beach eller nere i Grekland någonstans på fylla svenska som bara Sypen, herregud. Ja, Ayanapa. Mm. Ja, fy fan. Ja. Men nej. Det kanske är någon slags passning till att det är en svensk grej. Så här. Även om det låter inte i Sverige. Men jag menar, jag vet inte hur, vem var som okejade det där musikvalet. Alltså, men jag tycker att det är... Jag älskar DICE annars och jag älskar Battlefield. Men det, den här trailern... alltså allt, och även allt förutom, men just musikläggningen. Ja. Men that sucked. Ja, verkligen. Så det tror jag. Jag tror att det var det som blev den största diskussionen internt med vår redaktion efter att trailern hade släppts också. Jag älskar hur vi på Svampriget prioriterar. Ja, vi är jaded med spel. Så jag bara, coolt. Battlefield 1, första världskriget. Ja. Vad är det för jävla musik? Men Battlefield 1, tillbaka till första världskriget som du säger, för du har ju ändå lite mera koll. Jag var ju den som började liksom med Call of Duty, Medal of Honor, alla de här spelen. Alltså det var ju andra världskrigsspelen som det hette då på den tiden. Och nu går de tillbaka ännu längre. Är det här ett genidrag, Peter Aunen? Är det det? Ja. Den här genren håller på att utvecklas till alltså futuristisk militarism shooter dit Call of Duty nu har spiralat out of control, så har DICE vettet att veta när de ska trycka på reset-knappen. Och så behöver vi faktiskt då i sammanhanget nämna att Homefront Revolution släpps ju i dagarna snart, vilket också är i en framtid. Ja, precis. Alltså, det var en väldigt ledande fråga här. För jag som inte är jag konsumerar inte FPS på samma sätt som dig och absolut inte online. Men det här är kanske det första Battlefield nu som jag känner, fan, det här vill jag nog köra, och då vill jag fokusera på att köra single play-läget, för det tror jag kan vara jävligt ballt. Ja, och det här är, jag får så här lite illbådande gåshud nu när jag tänker på hur bra det skulle kunna vara, med tanke på var det här kommer ifrån också, att det är ju inspirerat av en comic book vad jag vet i alla fall, som heter The Harlem Hellfighters. Och det handlar om afroamerikanska piloter i första världskriget. Och bara en sån sak att det har en person of color som är huvudpersonen i spelet liksom. Och sen att det är första världskriget där det var ganska ovanligt med representation för svarta liksom, på så sätt va. Eller var det jättemånga som slog säkert också så här i det var ju även i Afrika det slogs väldigt mycket. Men precis.
Men det var inte bara i västfronten. Det är inte det vi har fått lärt oss när vi har gått högstadiet till exempel. Nej, utan det där är första världskriget, det är på västfronten liksom. Det är typ den. Men man kanske hör lite om den här svängen ner i Turkiet där det krigade så utav helvete också. Mm. Det ottomanska imperiet följde då. Men det här är alltså om Harlem Hellfire, jag vet inte, Harlem Hellfire är skrivet av Max Brooks som har skrivit bland annat The Zombie Survival Guide och sånt. Han är riktigt bra sen nördförfattare. Och Mel Brooks son dessutom. Nähä! Jo, visst. Oj! Ja, jamen. Pappa. Den såg jag inte komma. Nej, det är faktiskt att Mel Brooks skulle namedroppa fort. Hans tre bästa filmer. Helt klart Våras för sheriffen. Du har Frankenstein, vad nu heter. Det var alltså Frankenstein. Ja, för oss Frankenstein. Fuck, jag glömde bort det. Och Blazing Saddles heter den första. Precis. Mm. Och sen sista. Ja, förstås. Givetvis Spaceballs. Ja, precis. Så är det. Jag tror nog fan i mig att jag måste. Jag gissar att jag var tråkig. Jag tror jag måste hålla med där. Ja, nej, men jag tror att det är de mest kända. Men jag vill. Ja, fast alltså det, vad heter den då? Den heter ju. Ja, det våras för Hitler är också rolig. Och det är den. Men fan, jag tyckte att alltså, Men in Tights var rätt kul. Den har några scener som är fan riktigt jävla roliga. Den är... Han har, ja, jo. Den är jävligt rolig på sina ställen faktiskt. Men, jag tycker han. Ja, herregud. Men om vi... Brooks. Ja. Alltså för storyn och sen att jag har själv har jag fått en riktig nytändning för första världskriget efter att ha lyssnat på den här podcasten Hardcore History som jag tipsat om flera gånger. Det har lärt mig om alltså att kontinuiteten från industriella revolutionen till första världskriget till andra världskriget, det är ett skeende. Det är liksom, det är, allting är samma sak. Det är något som hände i slutet av 1800-talet, den här revolutionen. Och sen dess så är vi fast i samma skeende. Det är liksom allting som har hänt i en lång linje utav. Det är så jävla lätt att se. Just att det var sista pusselbiten som föll på plats med vad det här kriget gjorde. Det var inte så startade allting. Det var det som gjorde Hitler och Tyskland och allting. Mm. Så att jag tycker att det är typ den mest intressanta historien, alltså nutidshistoria är första världskriget. Och inte minst hur jävla mycket vi alla tyckte om Ubisofts spel Valiant Hearts. Ja, jag har ju spelat lite mer än första kapitlet igen nu i mitt arbete så att säga. För jag har kört igenom det för att jag anser att det är en app. Nu säger jag inte ett spel utan det är en applikation som jag anser att historielärarna på de högstadien som jag jobbar ska arbeta med tillsammans med sina elever när de läser om första världskriget. Absolut. Vilket de faktiskt gör, det har jag faktiskt kollat upp. Jag tänkte, kanske de inte gör längre. Men det gör man, 8-9 någon gång. Fan vad nice. Så det är en sån grej som jag håller på och försöker liksom, ja, det är vad jag försöker bidra med just nu på jobbet och se till att det liksom. För det känns, i och med att när jag spelade det första gången, då spelade jag som att, ja, nu spelar jag ett spel. Nu har jag spelat med det liksom med mina pedagogöron och ögon och öron med. Men du, ja. Och det tänket liksom, och jag, även fast jag liksom inte är, jag har ju bara behörighet undervisning upp till årskurs 6. Men jag skulle utan problem kunna liksom bedriva lektioner om första världskriget. Från liksom intro till slutprov i första världskriget med enbart att liksom använda mig av Valiant Hearts, känns det som, utan problem. Att använda den som tidslinje och sen fylla på med information kring de olika momenten där förklarar ju väldigt mycket om. Det är väldigt tydligt, det spelet också är uppstakat år efter år liksom, vad som hände. Mm. Så liten, för det var inget, de var inte piloter, det var infanteriregimentet, såg jag nu när jag bläddrade över här. Men Peter, både du och jag tycker det här är en briljant idé. Mm. Kommer folket tycka det? För helvete, alltså i mitt huvud så måste det bli så otroligt avskalat och ett helt annat sätt att spela än vad det har varit att spela Battlefield och Call of Duty de senaste åren. Eller har jag fel där? Kommer man liksom få samma intensitet? Men kommer det kännas liksom fake då? Att det inte är äkta? Det här är ju skyttegravskrig liksom och sådana saker. Med den alltså grafiska potential och liksom, så DICE förmåga att ta fram ljud och bild ur en spelmotor så
kommer de förmodligen att visa alltså det fullständiga fasen som första världskriget var på ett helt nytt sätt som vi aldrig sett förut, skulle jag tro. För att vi underskattar mycket också exakt hur många olika sätt det fanns att mörda varandra på under den tiden, och vad man kan göra för gameplay-mekanik utav saker som eldkastare, senapsgas, så här enorma infanteripjäser som du kan skjuta. Och det här är intressant när du säger att de visar oss den fasen. Okej, tänker jag, och så säger jag så här, ja, jag kanske upplever den lite om jag liksom spelar single player läget men det här med senapsgas och allt sånt där, kommer inte det bara de här hemska grejerna nu, kommer inte det bara generera roliga giffar som vi kommer skicka till varandra och såna saker? Jo, självklart det också. Men jag tror att det kommer finnas en measure av allvar som jag hoppas nu. Det glömde jag nästan att knyta ihop med tidigare också. Jag sa att jag var så här illabådande känsla i att, för att jag vet att DICE inte är bra på single player. Nej, precis. Och det är lite det jag känner, som jag nämnde när vi började prata om det här. Och sen bara flika in nu. Intressant nu. Lyssnarna kanske reflekterar över hur mycket prat-tid Battlefield har fått jämfört med Call of Duty. Enough said. Men vi pratade förra veckan också lite grann om det. Så att... Att någonstans så kan jag liksom känna och hoppas på att ge mig ett single player läge som gör att jag har ont i magen när det är klart och mår lite dåligt. Yes, jag vill säga, jag vill ha the blunt force av hur jävla hemskt första världskriget var. Jag vill verkligen att det ska vara ett brutalt single player läge. Man vill på något sätt försöka, alltså i alla fall få en vision av hur det var på något sätt. Ja, ryktena var innan var ju också att det skulle bli första världskriget, och det stämde sig. Jag är så jävla glad över det. Ja, men vad tror du sen då, Peter? Alltså kommer det komma ett Battlefield 2? Förstår du vad jag menar? Ja, de kan inte döpa det till det riktigt, men nej. Jag tror att det är möjligt att de kommer att reset-knappen här är för att kunna börja på en ny kontinuitet och att kanske berätta en militär historia om världen på ett nytt, lite annat sätt kanske, istället för att jag hoppas att de går till lite mer känsligare och lite mer inte så här att du är en amerikan som ska döda nordkoreanska ISIS-ryssar liksom, utan att de kommer att gå hela vägen och berätta om bägge sidor på ett sätt som är viktigt. Tror du nej. Anser du att man skulle kunna backa längre? Skulle vi kunna ha ett Battlefield med karoliner? Jag tror att det skulle fungera. Alltså, som spel så tror jag inte att det är svårt att göra ett spel som är så bra, men att det får det att så att folk ska spela det faktiskt, då låter det mer som ett indie-spel vid det tillfället, va? Men att börja från första världskriget, och att när du är just någon som DICE så kan man pull it off. Det tror jag, för att jag menar, folk känner igen ändå sakerna som finns där. Det finns ju flygplan, och så finns det liksom, det finns zeppelinare, det finns tanks. Du kan säkert rida på hästar och sånt där också. Så att det finns ju väldigt mycket sådana saker. Men är du inte någonstans orolig för att det bara liksom kommer bli ett liksom Battlefield, ett vanligt Battlefield? Alltså, inte vet jag. Att det blir typ Star Wars Battlefront, fast du flyger ett rött flygplan istället för ett rymdskepp, och att det liksom egentligen inte är så mycket annat som skiljer det, förutom att det ser annat ut. Nej, jag tror och hoppas på en snarare en återvändning till vad Battlefield 1942 var, och att du, framförallt när du har så här flygplan, så det är en propellers flygplan med tre eller fyra eller två eller tre såna här vingnivåer och de går mycket långsammare än moderna fighter jets. Jag har tyckt att från Battlefield 3 och framåt så har jag känt att det är svårt att flyga jaktflygplan och sånt där. Medans, ja, helikopter har funkat så här. Men alltså, det är kul med att kunna flyga ett enpropellerplan och släppa en bomb. Liksom. Det var länge sedan jag fick göra det. Jag ser fram emot det. Så jag tror inte alls att jag tror att det finns resurser till att göra ett bra spel utav det här. Kommer det här, alltså, om man bara ser hur det ser ut just nu till exempel, om man bara går in på YouTube, så ser man att det är bra många mer människor som har delat och sett på tittat på Battlefield-trailern än vad det är på Call of Duty. Och då bör man väl även säga att Call of Duty släppte sin trailer
några dagar innan också. Ja. Jag tror att det börjar visa sig. Jag tror att de att till slut så kommer inte Activision kunna hypa det tillräckligt nog, utan jag tror att Call of Duty kommer börja gå dåligt om de fortsätter på det här. För det känns som en spiral som är neråt. Vad ska de fortsätta efter det här? Galactic Warfare? Eller ska vi möta Aliens? Ska vi faktiskt möta Aliens i det? För att jag vet inte vart de är på väg med det. Det är så otroligt svårt att se vart de är på väg. De bör ju ha en plan, kan man tänka. Tror du att de så här, shit, vi behöver kanske tänka om nu i och med att DICE gjorde det här? Eller har de koll på vad DICE ska göra? Jag har ingen aning hur det funkar i branschen. Men det känns som att sådana här grejer är så jävla hemligt. De har ju förmodligen koll på vad de ska göra, men jag tror att det är svårt för dem att vad de ska göra med den här franchisen. Eller ska de begrava Call of Duty kanske? Eller ska de också göra? Men för att nu blir det en cop-out om de också skulle trycka på knappen och göra ett nytt WW2-spel och börja om. Ja, precis. Då känns det som en nästa höst, Call of Duty 2. Precis. Heter det. Ja, fy fan. Alltså, jag skulle dock välkomna det, för jag tycker att ändå att Call of Duty som spel, som en tajtare liten så här, alltså urbana strider i tajtare miljöer med mindre lag och andra sorters objectives och sånt där. It plays, alltså du spelar det på ett annat sätt. Det är lite mer twitchy, det är lite långsammare, det är mera individtänk. Så det är kul att bara poppa igång Call of Duty och gå in och bara fragga. Det tycker jag jättemycket om. Ja. Men när det är Battlefield, då sätter man ju in sig för att vara med i en 20-30 minuters match med 32 spelare på sitt lag. Och det är ju en helt annan sorts upplevelse, även om det är ett krig och FPS. Mm. Så, ja, jag vet inte. Call of Duty har en plats, men rent art direction och storymässigt, vart de är på väg nu, där känns det som att nu kan de varken göra in eller ut. De har verkligen grävt sig, målat in sig ett hörn, alltså. Det har de gjort. Tom Jens Sörensen har skrivit till oss. Mm. Han undrar om det är okej att sitta inne med gardinerna fördragna med gott samvete och gamea när sommaren tydligen nu är här. Peter, då kanske vi kan recappa vad du gjorde i helgen. Jag satt inne med gardinerna och persiennerna dragna och spelade tv-spel. Bor mitt i vackra södra Stockholm. Kanonväder. Folk och vänner var ute så här, fuck that, jag spelar tv-spel. Är det inte en ganska så skön känsla att liksom på något sätt säga fuck you solen, dra igen persiennerna och sätta sig och spela? Ja, absolut. Jag menar, idag njöt jag vädret en lång promenad hem, så att det finns ju tydligtvis alltså, plats för bägge två. Så här. Men när det är betahelg så och då, det är bara att köra. Ja, och jag är så här... Nu har det ju ryktats om att i alla fall, jag vet inte hur det är nere hos er där i söder, Peter, i Stockholm. Mm. Men här i Gävle så ryktas det om att det kommer bli sämre väder framåt onsdag och mot helgen. Och jag håller ju tummar och tår för att vädret ska vara fint på fredag. För då tänker jag ta den där halvdagen som jag missade förra veckan. Ja, just det. Och flickvännen jobbar till 16:30, är hemma vid 17:00. Hennes föräldrar kommer inte hit. De ska komma hälsa på och kommer hit vid 18:00. Vilket innebär att jag tänker typ jobba till 23:00. Sen ska jag åka hem och spela en charter hela dagen. Och då upplevelsen skulle bli lite bättre om det var strålande sol ute. Ja, visst. Så är det ju. Ja, det var en jävla trotsgrej där som hon har inmatat från, jag menar, alla vi som växte upp på 80-talet liksom, vad gör du här inne? Gå ut i solen och gör någonting. Gå ut i friska luften. Ja, vad fan. Nej! Vad är det? Va? Ja, det är föräldragenerationens reaktionära reaktion mot skärmarna. Jag är lite orolig för Landon är typ aldrig hemma och spelar tv-spel längre. Han är ute hela tiden. Helvete. Jag bara, det är fel. Vänder. Det är som polerna byter plats nu. Ja, exakt. Nord och syd, syd och nord, helvete. Ja, herregud. Ja, men Tom, sitt inne du bara. Ja, bara du går ut i solen ibland också. Men man kan ju inte sitta inne och spela hela tiden. Men ibland, what you gotta do, som man säger. Sen har vi Niklas Pialainen. Också trogen inskrivare. Yeah. Han har en fråga riktad till mig. Han undrar om jag tänker ge mig på några fler rollspel i framtiden. Han syftar ju då på att jag ändå gillade The Division.
Och då är det en underdrift att säga att jag gillar The Division. Det är briljant. Det är fan ett av de bästa spelen i år. Och jag spelar på länge. Men jag kommer det typ Division 2. Så kanske jag skulle tycka det är intressant. Jag är inte där än. Jag skulle inte... Alltså, när du drog hem Witcher till exempel, Peter, när det var så billigt. Jag tänkte så här, vad fan ska jag också göra? Ja, just det. Men så bara, nej. Okej, jag säger så här. Den dagen jag skulle sluta på Svampriket. Då kanske jag kommer börja titta. För då känns det som att då kanske jag har möjlighet att på ett annat sätt... Vi lever lite under en annan typ av spelpress, va? Att det är så här, spela klart det här nu helst på några veckor. Så här, och det, jag har ju fortfarande, jag spelade, jag har många, alltså långt över 100 timmar, kanske på 200 timmar i Witcher, och jag har börjat närma mig slutet, men jag har inte klarat av den, och nu har jag inte spelat det på en över en månad. Det känns illa. Ja, men alltså, jag vet ju att jag skulle klara mig på, vad heter det, The Division. Ja, så The Division är ju, så jag tror att det är i alla fall, så tror jag att det kan tjäna som en bra introduktion för någon som vill börja talla lite på RPG-genren. Men när du har ett action-RPG som det är. Det är typ det, och sen men att, även Destiny skulle fungera som en shoe in till att börja spela spel som har stats på karaktärerna lite mer. Men alltså, och det är lite det jag känner, för att alltså på något sätt, vad enkelt skulle vara så här, ja, men nu har jag köpt det här spelet och det kan jag spela nu i 4, 5, 6 månader. Och sen så liksom så här, jag menar, för ofta blir det så här också att när jag spelar ett spel och sen när det kommer DLC eller liksom expansioner till det, det är ingenting man ens tittar åt, för man är färdig med spelet. Men om man liksom verkligen bara så här kan sjunka in i det, och sen, jag menar, du skulle ju kunna, ja, men The Division skulle man, jag skulle ju lätt kunna bara spela The Division resten av det här året, känns det som. Ja, alltså när man kommer ihåg själv när man inte skrev om spel så där och bara var helt förlorad i ett spel i nästan ett halvår. Ja. Det är ju... Ja. Det händer ibland, till som det säger. Jag spelade väldigt intensivt Witcher nu, men nu har jag tappat det igen, och jag hoppas att jag ska försöka ta mig in i det så småningom här. Men nu är det ju kanske över sommaren. Det är möjligt, för att sen kommer hösten, och då ain't shit getting done på det fronten då, för då kommer det komma spel efter spel. Ja, jo, så är det ju. Ja. Nej, men så att Niklas, det finns liksom inga spel som jag tänkte, men det här rollspelet skulle jag, när det kommer så skulle jag kanske ta mig en titt på det. Niklas undrar också om en snabb titt in i framtiden, vilket vi brukar göra ibland, en spaning, som det kan heta lite coolt om man typ jobbar på P4 nu för tiden. Spanarna där. Spanarna gick på P3 när jag var ung. Fan, det var inte det P1. Är det P1 nu kanske? Kanske. Är det Jonas Hallberg? Ja, han var ju med. Jag vet inte, är han fortfarande med eller? Kanske det. Ja, för det var ju ett program som jag tyckte var ganska tråkigt när det kom på P3, för det var liksom, jag var ju så liten då. Så bara, jag ville lyssna på Kai Kindvall och Trax. Ja. Så kom på spanarna när de pratade hela tiden bara. Det var ingen musik. Det var jättekonstigt. Ja, men om vi ska göra en spaning då. Är det några spel förutom COD och Battlefield 1, nämner den här, som vi ser fram emot nu? Och om jag får vara så fräck och börja. Så är det ju, ja, givetvis. Ja, nu är det ju torsdag. Nu har jag ju spelat några timmar. Men det är Uncharted och det är Mirror's Edge 2. Det är så tråkiga titlar. Men sen är det enda som jag är så tråkig nu. Det som jag är mest nyfiken på när det kommer till spelmediet nu. Det är att veta jag vill veta vad det här förbannade NX är för någonting. Ja. Det är väl typ det. Sen menar, det kommer komma jättemånga bra spel i höst och så här. Från massor med olika håll och kanter. För det gör det. Varje år efter år så kommer det bra spel. Men jag kan liksom inte peka på något specifikt, utan det är liksom, jag vill veta vad NX är för något.
Ja, det är klart man är sjukt nyfiken på det. Jag som inte är så här, jag har ingen så här relation med Nintendo, utan jag ser det här som ett, att jag förstår inte vad som händer. Det känns som att de håller på att crash and burna liksom. Ja. Men sen så, fan vet jag, NX kanske är helt revolutionerande. Deras Wii kom ju och bara smällde till spelbranschen så att man bara, vad i helvete som händer? Och så säger alla ha det här. Ja, men som du säger, det kan vara revolutionerande, men så tänker man så här, men det finns väl för fan ingenting de kan göra nu? Nej, precis. Men vad gjorde de inte med Wii, liksom? Precis. We've been proven wrong tidigare, så ja. Det är väldigt svårt att säga. Men, annars, men du har inga andra spel som du tänker är framöver här? Och som... Nej, men alltså, jag kan väl nämna Dishonored 2. Mm. Liksom, jag menar, det är väl det enda spelet som har fått mig att bli lite Peter Aunen i mitt tänk om ett spel, hur jag liksom hyllar det samtidigt som jag hatar det. Okay, ja. Liksom, för att jag älskar ju det spelet, men jag var ju så jävla dålig och sämst. Jag har ju tagit den, jag har nämnt det här förut i podcasten, men det är fan värt att nämna igen så att folk förstår hur dålig jag var på det. När jag kom till ett parti i spelet och jag visste inte hur jag skulle fixa det och kunna ta mig vidare, då går man till sin vän YouTube. Mm. Jag vet inte hur många klipp jag tittade igenom, men varenda en som hade lagt upp videoklipp på hur man spelar Dishonored hade spelat så mycket bättre än mig. Så deras väg att ta sig an och mörda den här personen, det var ingen som hade liksom varit så dålig innan. För jag hade ju vakter överallt och det var liksom... Mm. Ja. Så att, sen spelade jag aldrig mer det spelet. Nej. Internet också... kunde inte hjälpa mig. Nej, då är det illa. Men jag skulle säga att Dishonored är ett spel med hög svårighetsgrad för att vara. Det, alltså, spela medium på det är svårt. Mm. Ja, men jag körde ju på easy, såklart. Ja. Nej, men det gjorde jag också. Jag spelade kanske 4-5 uppdrag, men jag spelade det klart det heller. Jag vet inte. Jag tycker att det är ett... Det är skitcoolt med steampunk på det sättet. Mm. Verkligen så high steampunk, att det nästan är cyber-steampunk på något sätt. Men ja, som en smyg... Jag är inte jättefan av stealth-spel, alltså. Nej, alltså det är svårt att göra stealth-spel bra, men alltså man kan väl lämna att, okej, att Respawn håller på med ett Star Wars-spel är väl rätt fräckt. Mm. Och att vi har fått bekräftat att det är tredje person också. Ja. Det var verkligen en fet nyhet som flög lite under radarn, men jag har fattat att Respawn gör ett Star Wars-spel. Det är de som gjorde Titanfall. Mm. Och det är ett riktigt bra spel. Mm. Så att... Där har vi grejer att vänta på. Ja, det är verkligen. Och jag menar, det är, ja, som sagt, jag tror att det kommer vara... Kan vi inte hoppas att de har tagit upp... Vad fan hette det? 1313, hette det så? Ja, precis. Ja, något sånt hette det väl. Ja. Är det inte lite det man hoppas på? Jo, lite så här... Man vill ju gärna ha ett grimdark, 18-årsåldersgräns Star Wars. Det är så här drömmen, verkligen. Ett HBO, Star Wars med HBO. Ja. Men annars tycker jag framöver här, om man kikar, så har vi redan nästa månad kommer både No Man's Sky, och så säger de att Mighty No. 9 ska komma också, men det vet man inte. Men No Man's Sky kommer i alla fall. Ja, det är nästa månad, det är. Det är juni. Det är fan inte långt kvar. Och det blev klart relativt nyligen att det är du, herr Aunen, som ska recensera det spelet. Ja. Det var någon som avsade sig det, så att då fick jag det också. Jävla toppen. Ja, jag tror att det finns nog risk att det kommer jag och Linus köpa. Faktiskt. Ja, det är många som kommer avnjuta det, tror jag. Där är också den här risk att jag fastnar ganska länge. Ja. Men i alla fall, jag tror att det är ganska mycket annat på gång. Mafia 3 är en sån sleeper hit som jag är sugen på. Just det, kommer ju för fan. Alltså, Peter, jag vet inte, har jag någonsin sagt det till dig? Jag tyckte Mafia 2 var skitkul. Ja, ett jävla bra spel, alltså. Många som tycker om dem också. Jag är så här svårt för Mafia-serien tidigare. Jag har känt att det är som en poor man's GTA. Dålig kontroll. Lite... Inte lika så här... Alltså, men jag är ju en sån Rockstar-fanboy också. Så att, många gillar ju... Men det går ju inte. Det går ju, alltså, sitter och spelar... Ja, då förstår jag det. Mm. Men jag gillade Mafia 2. Ja, jag tycker att det är rimligt att göra det. Det är, så här, det är många som gillar det. Och nu, jag verkligen hoppas att de har fått till det lite mer med open world där, för att det inte känns som kulisser och
Sådär, för det är också något med att just världen måste kännas trovärdig för mig för att jag gillar det. Ja, det var det som behöver, jag förstår precis vad du menar, men jag förstår även varför de inte, för jag menar, varför ödsla så mycket tid och resurser på att göra världen mer öppen när de bara, när de vill berätta en historia. Det är det de vill göra. De vill ju inte att du ska springa på hustaken och döda duvor över hela stan. Nej, alltså det kan man ju faktiskt reservera till Rockstar-spel om man vill, så att jag förstår att det är kanske lite höga krav så. Men det blir, med den settingen och spelsättet hur det är, så, så det är klart att man så här önskar att man skulle bara kunna springa in och ingränd och göra något tok. Precis. Alltså när man jag förstår precis din frustration över det, men jag förstår samtidigt också att det kanske inte alltid behövs. Nej. Det är lite lustigt, för jag menar, inte fick väl LA Noir lika mycket skit? Nej, att det inte var så här öppet. Nej, precis. För där var det nästan så man åkte till nästa, för att det var så revolutionerande gameplay att man bara, fuck stan, jag ska fan åka till nästa mystery. Ja, precis. Så glömde man att man hade spelat Mafia 2 tidigare, liksom, som typ samma. Ja, man är konstig. Ja. Men jag hoppas att jag ska försöka spela 3:an lite mer open-minded så, och se på storyn bara. För att typ, ja, alltså settingen där, det är också något så här, bara, varför har inget gjort ett spel om södern slutet på 60-talet i USA? Holy shit, vilken jävla melting pot det var. Mm. Framförallt 60-talet, alltså hela USA gick ju åt pipan på 60-talet, eller åt det bra hållet då, med att liksom, det var lite mera, du vet, sexuell revolution och rasfrågorna började komma upp och så vidare och så vidare. Va? Mm. Så extremt speciell tid. Hoppas de visar det. Nu när du säger södern, då måste jag faktiskt, jag måste gå tillbaka till det vi har pratat om tidigare idag, när jag nämner det här på lite skoj, så här, men kan vi se ett Battlefield med Karolinerna? Men jag har faktiskt tänkt på riktigt idag att fan, vore det inte lite balt med ett Battlefield när det liksom blårockar mot sydstatare? Ja, ett nytt North-South. Ja, men precis. Ja! Ja! Det skulle vara så jävla coolt ju. Och det är Battlefield, DICE gör det, och det är den estetik, för du har läst Blårockarna, den serien, va? Nej. Nej. Du vet om att det är seriealbum, ett gäng seriealbum som heter Blårockarna på svenska, som det spelet är baserat på. Är det så? Oh, jävlar, det visste jag inte. Ja, men de karaktärerna som liksom är, som står och tar kort och såna här grejer. Ja, just det. Det är från vad heter det, seriealbum. Jag har några stycken faktiskt. Fan, det handlar om två blårockare. Som är ganska bra, de är lite blodiga. Vet du vad, internt nu mellan dig och mig, när vi är färdiga idag, då ska jag ska ta kort på dem, så ska du få se dem. Japp, skicka dem för fan. Det hade jag verkligen ingen aning om. Jo. Det är ett jävla toppenspel det. Vi spelade det fan för några helger sedan när jag var hemma hos Tobbe. Körde ni på NES då? Ja, körde vi på NES. Det ska köras på Amiga 500. Ja, det kanske det ska. Ja, fy fan. Jag hemma hos Niklas Eriksson spelade Nord och Syd på hans Amiga 500, och hans mamma kom in med så här chipskålar, så här snidade träskålar. Ja, vi fick varsin sån med chips i, och där satt vi och spelade. Herregud. Och för fan, när man hade bara en ryttare kvar och Niklas hade typ hela sin armé kvar, men man lyckas utmanöver. För om man rider längst upp på skärmen så kan man ju ta allihopa i ett svep, om man bara rider rakt ner och trycker jättefort. Åh, jävla roligt spel. Det är sagolikt bra. Det håller än, det är helt sjukt. Ja. Ett Battlefield där. Kan nog vara grejer. Gärna samma grej med kartan så här, du får flytta runt trupper och sen så får gör en liten fan en HD remake på Nord och Syd. Du, det behövs fan i mig. Ja, det skulle vara så jävla kul. Ja. Peter Söderström. Mm. Han nämnde lite kort så Nvidias kommande kort, och under Ottis Mikael Ottebrand, han undrar vad jag tror om det. Och jag antar ju att de syftar ju på det här kommande GeForce GTX 1080. Mm. Det har inte släppts än, så jag har inte riktigt hunnit hårdtesta det och så. Men grafiken verkar ju vara lite bättre än vad den var på GeForce GTX 980. Mm. Nu är det ju en framebuffer på 8 GB GDDR5X. Och det är liksom typ dubbelt så mycket än vad det var på 980. Liksom. Mm. Ja, nej, jag förstår det. Jag är inte så insatt där, men jag vet att du kan det där jävligt mycket. Mm. Så att... Men det är kul. Jag kikar lite på
köpa en PC till årsskiftet här nu. Du får väl köpa det kortet då. Men jag ska fråga dig först då hur landet ligger. Ja, det får du göra. Men om vi ska vara lite seriösa nu. För du funderar på att köpa en ny PC, va? Ja. Jag har inte en aning. Men det här kortet, skulle inte det typ vara en månadslön för dig? Ska jag tro det, förmodligen. Jag har ingen aning, men jag får liksom en känsla av att det här är förmodligen det här kommer vara det grymmaste kortet på marknaden. Mm. Och inte grafikkort så jävla dyra så man vet inte vad. Jo, men de kostar som spelkonsoler. Ja. Det är liksom, sen så efter det har resten av PC:n så kostar ju många lökar till också, så att det är ju inte billigt, men det är en klassfråga av vad PC-spelare. Är det så? Ja, ska jag säga. Okej. Okay. Man är här arbetarklassen som köper med PS4. Okay. Och med våra lyssnare och läsare vet ju att det är Niklas Sintorn som är den inbitne och seriösa PC-spelaren på Svampriket. Nej, men kommer de från Åben, de kallar det för PC Master Race till och med. Herregud, vilka fascister. Niklas von Sintorn. Åh, herregud. Manne Evander. Mm. Vilket spel har lyckats bäst respektive sämst som filmadaption i era ögon? Oj. Det är inte jättelätt alltså. Jag gillar det fan. Jag tycker den är rolig. Mest för slutscener alltså där. Men jag tycker att den är en helt sebar actionfilm. Och det är filmen Doom med The Rock. Jag har inte sett den. Se den. Den är faktiskt helt okej. Okay. Jag såg The Rock däremot igår i filmen Be Cool. Uppföljaren till Get Shorty, om du minns. Ja, alltså, Get Shorty gillar jag. Get Shorty är svinbra. Be Cool var inte alls lika bra. The Rock har hår då. Sjukt. Ja, jättekonstigt. Jag tror, jag vet inte, det kanske är peruk alltså, men ja, den är bara sett. Är det mot slutet de gör den som en FPS? Ja, precis. Och det är det jag tycker de scenerna är så jävla roliga att betala, så det är kul. Annars är det bara en så här riktigt så dum popcorn-action. Ja. Sen så finns det säkert många fler, men jag kommer inte på några flera adaptioner. Det ska bli kul att se hur Warcraft funkar på film. Ja, jag kommer gå och se den även fast jag inte spelat en enda minut Warcraft. Jag tror att jag kanske kan ha lite behållning ändå, hoppas jag. Absolut, jag tror att regissören är riktig Duncan Jones i dunder. Ja, och så, jag menar, när man ser trailer man bara, okej, en ny Sagan om ringen. Nej, men alltså, det är det de är ute efter. Ja. Det är typ Sagan om ringen möter Avatar, känns det som. Ja. Så att, men alltså, och sen, vi har ju ny Lara Croft på gång också. Just det. Mm. Alicia. Mm, precis. Jag tycker absolut inte att Angelina Jolies Tomb Raider-filmer är dåliga. Det är också så här, ja, de är vad de är. Ja, jag tycker att precis. Sättet de har sin cheesy dialog och one-liners liksom en gång i minuten där hon är så här vitsig och rolig i striden sätta så här. Det känns som att det står den upp i halsen till slut, men ja, jag menar, alltså, så visst alltså, det går att titta på dem. Mm. Det. Alltså, sen är det så här svårt att säga så här sämst, för jag menar Van Damme Street Fighter är ju inte en bra film, men det är även inte en film som jag aldrig i hela mitt liv aldrig skulle titta på igen. Men den kan jag titta på. Jag förstår vad jag menar. När de blir dåliga och det är liksom det är på ett spel som man liksom har relation till, då blir det ju, även fast det är dåligt så blir det ju kul att titta på. Jo, jag har inte sett senaste Hitman, vilket jag är sugen på, för jag gillade första Hitman-filmen. Jag tycker tunnelbanescenen med svärden är så jävla häftig. Jag har inte sett någon av dem. Ja, nej, men, den scenen. Det är ett gäng Hitmans i tunnelbana, liksom i vagnen. Yep. Och så blir det så här vad heter det? Mexican typ standoff. Och då typ alla släpper pistolerna och så drar de fram sina svärd istället. Coolt. Ja, jävligt. Actionfilm. Men annars så har vi ju den mest legendariska kassa i Super Mario-filmen då med Bob Hoskins och vad de länge, länge sedan jag såg den nu. Herregud. Det var riktigt dålig. Men bra adaptioner, det är nästan svårare. Jag såg den på bio, Peter. Så gammal är jag. Oh, jävlar. Mm. Jag såg den på VHS, hyrde den. Ja. Vart besviken. Ja. Men om jag säger så här, Peter, vill du se Uncharted som film? Eller stoppar du in Indiana Jones i din Blu-ray-spelare istället liksom? Jag tror jag klarar mig med det.
Ja. Jag ser hellre om Indy, det gör jag varje år. Ja. Men, och sen så får han chartet ha spelen. Jag tycker att det behöver inte göras något av det mer. Det ligger bra som det är. Mm. Men precis. Fan, vad det jag tänkte på... Alltså, jag har ju tänkt det när jag har spelat... Jag spelade ju om Heavy Rain nu till exempel. Jag tänkte såhär, fan, det här ska ju bli bra som en film. Det är en spännande story. Men så bara, nej, men jag kan kolla på Seven istället. Där regnar det också och är mörkt. Precis. Liksom, så att... Ja. Det är, vissa adaptioner kan ju funka där, men alltså jag kan ärligt talat inte komma på någon som är riktigt, riktigt bra. Det är nej, svårt. Alltså det är... Ja. Nej. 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 Vet du vad som annars är bra? Vadå? När skinkorna tystnar. Mel Brooks. Vilken idé? Det är så här gammal. Jag vet inte hur mycket han jobbade på den filmen, men det är så här, jag tror att han är involverad på den på något sätt. Vad fan? Det var en till som jag kom på. Vad heter det? Vad heter? Silence of the Hams. Ja, gud! Jo, men gjorde inte, var inte den och Robin Hood Men in, för Robin Hood hette ju inte det våras för Robin Hood, den hette ju Robin Hood Men in Tights. Ah, eller män, karar i trikåer på svenska. Jajamän. Jajamän. Inte män utan karar i trikåer. Fan, jag är så jävla glad att de har slutat översätta filmer. Fast nya Tom Hanks-filmen är översatt. Vad fan är Spionernas bro? Nej. Ja, den också. Tom Hanks filmer blev översatta. Nej, det kom så här, konungens hologram eller något sånt där. What the shit? Ja, jag vet. Jag har ingen aning vad det är för någonting. Men vad, Tom Hanks, det här vill jag se. Det var min första tanke. Jag såg en filmaffisch. Så bara, Tom Hanks, det här vill jag se. Ja. I don't know if you ever heard of me before, but I used to be called the Waco Kid. I was just walking down the street, and I heard a voice behind me say, "Reach for it, mister." And I spun around, and there I was, face to face with a 6-year-old kid. Well, I just threw my guns down, walked away. Little bastard shot me in the ass. So I limped to the nearest saloon, crawled inside a whiskey bottle, and I've been there ever since. Om man vill se saker, Peter Aunen, då kan man gå in på vår YouTube-kanal som är youtube.com/svampriket. Ja. Och vad är det man ska göra där? Där ska man prenumerera, man ska kommentera, och man ska lajka, eller? Ja, gilla. Vad gör man? Man ska upptumma. Ja, upptumma. Men på vill YouTube kan man ju upptummar. Ja, men på YouTube kan man ju nedtumma. Ja, det kan man också göra. Ja, det kan man. Inga nedtummar på YouTube. Nej. Facebook.com/svampriket. Twitter heter vi Svampriket. Instagram heter vi Svampriket. Sajten svampriket.se är adressen om du vill gå in dit och kanske lägga en kommentar på den här veckans avsnitt av podcasten och skriva någonting till Linus som faktiskt ska leda det här nästa vecka. Visst var det då han skulle göra det utan att använda tungan när han talar? Det ska ligga helt stilla. Jag tror han skulle använda någon slags klädnypa eller något sånt skit. Ja, det kommer bli jättemärkligt, men det är lite vad Svampriket går ut på. Yep. Vill ni mejla så gör ni det till svamppodd@svampriket.se. Men med det sagt så tror jag att du, Peter, nu ska gå och sätta dig och spela lite Uncharted 4, va? Jag ska äta en sen middag först, jag har inte hunnit det. Men sen efter det så kan jag nog klämma lite på det. Då kanske vi får höra dig prata om det spelet inom kort i en podcast som heter Svamppodd. Yeah.